ju verkligen kanonväder för premiärturen med nya bilen. Fantastiskt. Har inte känt att det är halt än i alla fall, men förhoppningsvis hackar jag i trä. Jag har ingen träratt längre. Så nu vet jag inte vad jag ska elda när parkeringsvärmen lägger av på natten. Nej, jag antar att det är därför man har en träratt. Jag vet inte. Personligen tycker jag inte att det är snyggt. Trä ska vara i skogen eller i brasan, inte i eller på ett fordon. Men ja, jag trallar på här till signalen Linköping. Eller Attracco som det heter. Får se om jag filmar någonting där. Jag ska lasta mig själv och givetvis och tre andra bilar. Jag ska tömma den skroten på en gång. Och sen rullar jag hemåt igen. Så tror jag det blir lite bilar i Mönsterås imorgon. Eller idag redan. Får se när jag är hemma idag. Kommer inte sova i bilen i alla fall, för bilen beställdes utan gardiner. Så vi skulle haft egna, men jag gillar originalgardinerna så jag tog dem. Och så upptäckte jag igår att det inte satt några gardiner i, så fick ju beställa ett par originalgardiner. Så de kommer väl hem imorgon. Men vi hörs väl i nästa scen. Får se vad det blir jag filmar härnäst. Men någonting ska det väl vara. Ja, det lyser fint på marken bredvid bilen. Oj, oj, oj. Det är fint. Det är så jag blir tårögd. Allt det jobbiga slitet betala sig nu. Ja, vi syns om en liten stund för er. Hallå alla goa glada. Här kommer en kollega, en barkraggare. Trevligt. Jag är på väg till Skrotfragg i Kalmar. Jag hämtar lite skrot, skifta burkar. Har det tredje dagen med nya bilen. Har inte kört några backiga vägar, så jag vet inte hur den går än eller så, om det är någon större skillnad mot 580. Här är ju som sagt en Scania 660. Så det borde ju vara en markant skillnad. Nytt i den här bilen jämfört med den jag körde tidigare. Kraftuttagen är bara knappar att trycka på istället för sådana VIP-brytare som det typ sitter där, med en sån här grå spärr. Det där är för att låsa upp hyttlyften. Det är elektrisk hyttfällning på denna, så det sitter en fjärrkontroll där ute. Så det är ju smidigt för verkstäderna, slippa sitta eller slippa stå och handpumpa upp hytten, utan det är bara en fjärrkontroll och bara hålla in, så tippar man hela hytten. Vad mer? Det är inte full bogey på den här, utan det är styrbar axel som 3D axel. Sjukt underbart. Det är fruktansvärt bra svängradie jämfört med full bogey. Speciellt om man har den nere och last på, det är, alltså, man behöver en stor flygplats för att vända. Den här är det som att köra tomme, jämnt med axeln uppe liksom. Skitsmidig. Det är V8 interiören i den här. Så det är helskinnstolar, svarta med röda sömmar. Det är svart G
detalj runt ratten här. Det är svart emblem. Skinnratt med röda sömmar även där. Kommer inte ihåg vad jag har sagt tidigare redan, men ja. Bordet är jag sjukt nöjd med. Beställde ett på Convoy Parts. Svart skinnbord med, ja, vad kallas det? Diamond stitching tror jag det kallas. Eller ja, någon form av det i alla fall. Sen förstår jag inte varför den här kanten på insidan ska vara vit. Det tycker jag är jättekonstigt. Den skulle också varit svart. Annars är det väl ingen större skillnad. Det är snygga mattor i bilen. Men jag väntar på en helskinsmatta. Och den här veckan sover jag inte i någonting i bilen. Bilen beställdes utan gardiner då de skulle haft egna sådana svarta med vita fransar. Men jag vill ha Scania original och tycker de är helt okej. Så det får bli att vänta på dem. Och sen kanske jag ligger ute lite nästa vecka. Så det var kul om jag fick Södertälje-lass också, så jag får känna på 660 i Kolmårdenbacken och se om det är någon skillnad. Den förra gjorde ju 50 upp för den backen. Typ, den här kanske kan hålla 70 i alla fall. Får se. Ska jag chansa? Nej, vi väntar. Jag vill inte vara en av dem där. Dessutom kanske han ska in till bruket, eller vet man aldrig. Om man kan ha sån tur. Tankade första gången nu. När jag åkte från Oskarshamn. Och det är idag, är det onsdag. Så... ja visst, jag har bara kört. Jajamän, skulle inte brukit. Se där. Jag har bara varit i Linköping och kört fyra lass Mönsterås. Så bilen har gått, ja, när jag tankade hade den gått precis 100 mil. Det är förresten elektrisk servo i den här, så han är ju fruktansvärt lätt styrd. Oavsett om man har lass eller ej. Så det är skönt. Jag har en ny rattknopp. Jag behöver smörja den lite. Som den förra smörjde jag ju och blev den tyst. Jag glömmer bort det hela tiden när jag är ute och springer. Men så fort jag sätter mig och kör och börjar vrida så hör jag det här gnisslet. Bara, men för tusan, nu glömde jag smörja den igen. Men ja, jag ska i alla fall som sagt ner till Kalmar och skifta burkar och sen upp till Oskarshamn och ställa bilen. Så lossar jag det imorgon. Så mycket mer än så blir det inte idag. Klockan är ju 2 minuter, 3 minuter. Slår han precis över 3. 3 över 3. Ja, vad tycker ni om bilen då? Blev det bra med lampor och det? Förvånansvärt få som har sett skillnad trots att det sitter ett älgstaket på bilen. Men ja, jag vet inte vad mer jag ska säga. Kanske filmar något lite senare på vägen upp eller så. Eller imorgon. Har fått rätt många nya prenumeranter på senaste, så tack så jättemycket för att ni prenumererar. Välkomna till kanalen. Skriv och ställ frågor. Om det är något specifikt ni undrar över eller vill säga eller så.
Jeg kom jo som sagt inte å filme inne på typ skrotfelg og sånt her før, ja, som man ser, om det nu skulle finnas någon dyrbar metall till exempel och det skulle synas, så skulle kanske någon bli sugen på det och göra inbrott och så vidare. Det är anledningen till att jag inte filmar på skrotgårdarna. Däremot kan jag ju filma i typ Oskarshamn på skrotfrag när jag ska lasta flis eller brännbart och sånt, för det är ju på andra sidan all metall så att säga. Sen är det ju inhägnat, stängt, låst, larmat och allting där inne på området, så det är ju liksom, ja, inte hela världen så sett, men kamerövervakning och grejer, så det är ju dumt att ta sig in där så att säga. Hej hej. Ja, får vi stanna. Det är retarder och avgasbromsar den här, så nu går det faktiskt att bara hjälpbromsa. Avgasbroms enbart som det var på den förra, det gör ju liksom ingen skillnad med lass. Scanias avgasbroms är ju inte så jättebra. Vad tycker ni om dekalerna i sidorutan? Får nog beställa en ny där borta, för den näbben gick sönder på den där. Hamnade lite snett och så drog jag tillbaks den och då sprack den. Hoppas det sitter kvar, för rutan är ju snorkall och det är inte jättebra att klistra dit den när rutan är kall. Men jag beställde orange dekaler istället, och den hade jag ju inte överhuvudtaget på den förra. Jag tyckte det var lite kul att ha något extra. Jag beställde som sagt orange istället, så det matchar dekalerna utvändigt. Ja, jag fortsätter att rulla på mot Kalmar, så får vi se om det blir något mer. Nu är bilen skitig som tusan utvändigt, så får se om jag filmar något mer utifrån. Och det lär ju inte bli plusgrader den närmsta tiden, känns det som. Här hemma i Mönsterås. Ja, vi hörs senare. You are